Då är det dags för oss att prata om första världskriget. Och första världskriget utspelar sig mellan 1914 och 1918. Vi ska börja med att gå igenom några olika orsaker och krigsrisker till att det här kriget kommer att bryta ut. Vi ska gå igenom 4 stycken. Den första är nationalismen. Och nationalism som begrepp betyder att man har som mål att göra landet så oberoende av andra länder som möjligt. Och man har också den här tanken om att ett land ska bestå av ett enda folk som har vissa gemensamma karaktärsdrag. Som exempelvis samma språk, en liknande kultur och samma religion. Och speciellt under den här perioden så har vi exempelvis då franska nationalister som då vill ha tillbaka områden som de har förlorat till tyskarna. Och i tätt sammankopplat med det här så är ju tanken då om att man kanske hade varit bättre än andra länder. Och då tycker man ju då att det är förmjukande att man såklart har förlorat delar av sitt land till ett annat land. Det här är ju liksom en väldigt känslig fråga. Och Frankrike och franska nationalister vill ha tillbaka de områdena, men Tyskland vägrar för att Tyskland då vill bli en stormakt. Och det är väldigt, väldigt många olika länder under den här perioden, under början på 1900-talet, som har den här tanken om nationalism just då. Och att de som har de här gemensamma karaktärsdragen som samma språk, liknande kultur och religion, att det ska vara ett enda land och man är beredd att starta konflikter för att få den här egna nationen. Och om vi då ska ta britterna och Storbritannien som ett exempel på nationalismen, så känner sig britterna under den här perioden väldigt överlägsna. Och som mest så kontrollerar Storbritannien cirka 20-25% av jordytan. Så det är oerhörda mängder av både områden men också såklart makt och inflytande som Storbritannien har. Och det är ju såklart jätteviktigt att ha med det i beräkningen. Och det är ju därför som man idag exempelvis då läser engelska i skolan i Sverige. Just för att Storbritannien då har haft sånt himla stort inflytande över hela världen. Men britterna då exempelvis då ansåg sig då att de så att säga stod över andra folkgrupper. De ansåg att de hade då rätt att ha kolonier och styra över andra folkslag. De här idéerna börjar ju liksom växa fram under 1800- och 1900-talet. Och det kommer ju sedan kulminera i nazismen sen då under andra världskriget. Så vi har alltså väldigt många olika folkslag som då helt enkelt vill bilda sina egna länder. Vi har i Ryssland, både Storbritannien, Österrike, Ungern, Osmanska riket, alltså dagens Turkiet, så finns det många olika folkslag som då vill helt enkelt bilda egna nationer. De vill bilda egna självstyrande länder. Och det här är liksom något som då finns i liksom stora delar av Europa. Och är en anledning till att det här kriget kommer att bryta ut. En annan orsak är ju imperialismen. Och det är när man vill helt enkelt ha makt över andra områden. Du vill ha makt och inflytande. Och då är det ju även liksom på områden som är väldigt långt ifrån din ursprungliga landområde. Och det största exemplet då på imperier är det som vi nyss pratade om, nämligen Storbritannien. Men det finns ju även exempel på det tyska imperiet och så vidare. Och ända sedan 1500-talet så har ju de här länderna, i alla fall väldigt många länder i Europa, tävlat i kolonisation. Och här vill man helt enkelt visa dels att man är störst och bäst, men det handlar ju också om att kunna komma åt resurser och sådana här saker. Och eftersom det här är en så viktig tävling under den här tidsperioden, så är det så att länder börjar rusta upp sin flotta för att både kunna utöka sina imperier och
kunna bibehålla dem också. Så att vi har flera länder i Europa som hela tiden bygger upp sin flotta för att kunna utöka och försvara kolonierna som de har. Så att anledningen till att vi i början på 1900-talet har så pass utbyggda flottor som vi har beror mycket på den här kampen om just imperier och ha så många kolonier man bara kan. Den tredje orsaken är då allianserna. Och det är de då allianser som finns innan kriget. Och en allians är ju helt enkelt att man kommer överens om att man ska skydda varandra och stötta varandra ifall ett krig skulle bryta ut. Och på en så har vi då Ententen som är då Storbritannien, Frankrike, Ryssland och Serbien. Och i mitten så har vi istället då centralmakterna som är Tyskland, Österrike, Ungern och Italien. Så är de allianser som finns då innan kriget. Och tanken är ju då att om ett av de här länderna i alliansen skulle bli angripen så ska de andra då backa upp den. Men man börjar ju bli lite nervös för tänk om en sida av motståndarsidan börjar rusta upp militärt. Då vill man ju inte vara sämre själv ifall man skulle bli angripen. Så därför börjar bägge de här allianserna bara rusta upp sina arméer och sin militär just för ifall att de skulle bli angripna. Så vi har liksom två sidor här som bara bygger ut sin militär för att vara förberedda ifall att konflikten skulle bryta ut. Så att alliansen är en viktig, och det är också en viktig orsak till varför det här kommer gå väldigt, väldigt fort när kriget väl bryter ut. För det kommer gå väldigt fort. Det kommer gå på ungefär en vecka. Nu ska vi då in på den sista orsaken, nämligen skotten i Sarajevo. Det som man brukar säga får hela den här konflikten att starta. Det här är startskottet för hela den här konflikten. Och vi kommer att befinna oss i Sarajevo i Bosnien-Hercegovina. Och här i det här området så finns det grupper då som har som mål att få ett självständigt Storserbien. För att under den här tidsperioden då så är ju väldigt stora delar av Europa. Det finns ett stort land som heter Österrike-Ungern som har väldigt mycket inflytande. Och man vill då förena en stor del av Balkan då till ett Storserbien. Och då finns det då en organisation som heter Svarta Handen som då ser sin möjlighet att kunna begå ett attentat mot Österrike-Ungerns kronprins då. För att för att de anser att de är ett hinder då mot det här Storserbien. Så att när då kronprinsen Frans Ferdinand besöker Sarajevo så ska de då försöka att helt enkelt mörda honom där. Så de börjar med att de försöker utsätta honom för ett bombattentat. Och de försöker bomba hans bilkortege. Han klarar sig ifrån det. Och sen så åker de vidare mot vad jag tror är ett rådhus. Och då är den här organisationen helt bedrövade för det här attentatet har ju misslyckats. Frans Ferdinand, kronprinsen då, åker då vidare till det här rådhuset. Och där får han lyssna då på tal från borgmästaren som pratar om hur välkommen Frans Ferdinand då är till Sarajevo. Och Frans Ferdinand naturligt är ju väldigt förbannad över det här för att han har blivit utsatt för ett bombattentat. Så han är ju inte så glad över det. Och han skäller och är förbannad och hans fru då försöker lugna ner honom. Och sen så beger sig då kronprinsparet tillbaka till bilen och ska åka till ett sjukhus då, där det då finns människor med skador från det här attentatet tidigare. Och av en ren tillfällighet så får bilen enligt vissa källor motorstopp. Och då finns det en person från den här organisationen Svarta Handen som är där i närheten på den gatan. Och han ser då den här bilen där den då
eventuellt ha motorstopp. Och inser att nu är chansen. Det där bombattentatet gick inte bra, men nu har han fått möjligheten då. Så Gavrilo Princip, som han heter, tar upp en pistol och skjuter ärkehertig och kronprinsen Frans Ferdinand och hans fru Sofia. Och bägge de dör. Om inte på en gång så ganska snart efteråt. Och det här anses då vara startpunkten för hela kriget. För det är efter det här som många länder i Europa förklarar krig mot varandra. Och det är ju då på grund av skotten i Sarajevo som Gavrilo Princip avfyrade. Och deras ambition då är att få det här Storserbien, det kan vi ju, just det här, det är en dröm för kroater och serbier och slovener och bosnier att ha ett enat land med liknande språk, kultur och historia. Och detta är något som då Österrike och Ungern, det orange landet på kartan där, är så himla mycket emot. Och hur reagerar de då på att deras kronprins blir skjuten? Jo, naturligtvis så blir ju Österrike och Ungern vansinniga. Och då skyller de då på grannlandet Serbien. Och de säger då att alla serbiska nationalister ska överlämnas till Österrike och Ungern. Annars kommer det att bli krig. Det är villkoret man sätter. Och Serbien, de tänker inte tillmötesgå de här kraven. För Serbien, det är som stöd av Ryssland som går till ett väldigt mäktigt land. Och så tror Serbien att Österrike och Ungern bluffar. De kommer aldrig gå med på det här. Men Österrike och Ungern kollar att Tyskland backar dem. Och Österrike och Ungern förklarar då krig. Och det är nu då som världen kommer att dras in i det här kriget. Vi har för Ryssland och Österrike och Ungern börjar då kriga för att backa Serbien. Och för att då backa Österrike och Ungern så kommer också tyskarna då att förklara krig mot ryssarna. Och då avslutningsvis så kommer britten och fransmännen då också förklara krig mot Tyskland, eftersom de också är med i den här trippelalliansen. Så att på en vecka, den svarta veckan som det kallas, dras då hela Europa in i det här kriget. Så just nu ser det ut så här då. Vi har på ententen så har vi Storbritannien, Frankrike, Ryssland och såklart också Serbien. Vi har på centralmakternas sida har vi Italien, Tyskland och Österrike och Ungern. Vi kommer dock få att Italien byter sida i maj 1915. Vi har Tyskland och Österrike då mot ententen. Och som vi vet så är ju Italien, Serbien och Ryssland är ju emot Österrike och Ungern. Och som vi ser på kartan då här så måste Österrike och Ungern bekämpa kriget på 3 fronter. Österut har vi Ryssland, Serbien kommer då söderifrån och från väster kommer Italien. Så det är alltså krig på 3 stycken olika fronter här som man måste hålla koll på samtidigt. Och vi har ungefär lika illa för Tyskland. Vi har britterna som kommer från nordväst och vi har fransmännen från väst. Och även såklart ryssarna som kommer österifrån. Så där är ju en kämpig sits, för man måste alltså hålla koll på olika sidor samtidigt. Man måste liksom allokera soldater däremellan. Det tyskarna då väljer är att blixtanfalla Frankrike genom neutrala Belgien, den kallade Slieffenplanen, för att då kunna överraska och kunna ta Frankrike fort. Frankrikes reaktion är att Frankrike försvarar sig bland annat faktiskt genom att kunna köra dit soldater i taxibilar. Faktiskt. Det är något som händer. Och vi kommer hamna i
Flandern, där man strider i 4 år. Och där har vi en front på 50 mil. Den är 50 mil lång ungefär. Och de här slagen kännetecknas väldigt mycket av att vi har väldigt otåliga generaler som vill se snabba framsteg och att det ska gå fort och så vidare. Men därför så skickar de helt enkelt ut sina soldater och bara egentligen bara rusar in i döden för man vill ha snabba resultat. Så man pressar på att soldaterna ska försöka ta ny mark och så blir de nedskjutna av kulsprutor och så vidare. Så det här är en front där väldigt många människor dör för väldigt, väldigt lite. Och i ett annat exempel är det slaget vid Verdun och slaget vid Somme. Och i Verdun då så avfyras ungefär 20 miljoner granater. Och antalet döda uppskattar man ungefär är ungefär 400 000 britter, vi har 200 000 fransmän och 600 000 tyskar som då förlorar sina liv vid de här slagen. Om man har räknat på att som mest så vann en tant 11 kilometer. Så alla de här människoliven ryker ju på grund av 11 kilometer enbart. Liksom. Det är inte så mycket, det är ytterst lite rörelse i det här kriget. Och det är en jätteviktigt om man ska jämföra exempelvis den här västfronten som vi pratar om här och östfronten när tyskarna istället stod mot Ryssland, så är det en väldig skillnad här. För det här kriget kommer bli väldigt stillastående under väldigt lång tid faktiskt. Så här många människor dör på grund av över 11 kilometer helt enkelt. För vi kommer få ett helt nytt typ av krig under första världskriget. För att första världskriget är verkligen ett krig där det gamla och det nya möts. Vi har exempel på kavalleri och hästar som bara rider in i kulspruteeld. Så det är den gamla världen och den nya världen som krockar liksom. För skyttegravskriget är egentligen man rusar fram, man gräver ner sig i marken. Och så helt enkelt så väntar man tills det händer någonting. Och ibland så måste man helt enkelt bara klättra upp ur skyttegraven och springa över och förhoppningsvis kunna ta en skyttegrav längre fram. Och då får man då hoppas på att man då inte blir ihjälskjuten av en kulspruta liksom. Och det är ju det här som är generalerna är så otåliga kring, att de vill ju bara ha snabba framsteg som tvingar upp soldaterna ur de här skyttegravarna och ber dem då springa över de här fälten, och väldigt, väldigt, väldigt många blir ju ihjälskjutna liksom. Så det är därför det här blir så stillastående, för man springer helt enkelt upp och dör och sen så slåss man bara om några kilometer liksom fram och tillbaka. Och det här är ju helt hemska förhållanden. Det är väldigt mycket sjukdomar, det är väldigt mycket lera, och det är ofta mycket sjukdomar som är det som faktiskt tar människors liv. Det är liksom inte bara vapen här som vi har. Och det är mycket hygienproblem generellt. Vi ser ju exempelvis råttorna där på bilden. Så att det här är liksom livet i en skyttegrav. Och på västfronten så är det liksom det man ägnar sig åt i 4 år. Och en stor anledning till att den här västfronten och det här skyttegravskriget dyker upp är ju de här nya vapnen som vi har. För kulsprutan, den har visserligen funnits tidigare, men nu har den blivit bättre och den kan skjuta jättemånga kulor. Och det gör ju att det här kriget blir väldigt stillastående, för folk gräver ner sig och så har man såna här kulsprutor och så kommer man ingen vart, va. Bägge sidor är, så fort man försöker avancera, skjuter ner den andra med kulsprutorna. Så det här gör ju helt enkelt att kriget inte kommer något. Man kan inte avancera, för de här kulsprutorna gör att det blir väldigt stillastående. Vi har ju också kanoner. Och de här kanonerna kan ju nu skjuta iväg saker flera mil. Vilket betyder att
man är liksom inte säker även om man är långt, långt, långt bort från slagfälten. Liksom. Så, ja, mycket civil och sådana där saker stryker med såklart när under i kanonelden. Så att även på långt, långt bort så är man nu inte säker. Och det här är också en ny grej, va? För att tidigare så kunde man ju ändå ha spioner. Man kunde ha koll på vad fienden är. Och den här typen av överraskningsanfall från himlen är liksom inte lika farliga tidigare, men nu är det. Så man är aldrig riktigt trygg i de här skyttegravarna. Man är alltid orolig för att kommer det komma bomber på oss nu. Och man lever i ständig skräck helt enkelt. Flygplanen är ju också väldigt nya. Och till en början så använder man de här flygplanen för att spana. Man försöker hålla koll på var fienden är och hur städerna ser ut. Men i takt med att kriget fortsätter så kommer vi allt mer se att man släpper bomber från flygplanen. Det gör ju också att tillvaron konstant känns otrygg och man kan nu bomba större områden helt enkelt. Det här är ju någonting som är helt nytt och det här har vi inte sett tidigare i krig. Det som första världskriget kanske är mest känt för är ju att det ofta kallas för ett kemiskt krig. För under det här så använder man då stridsgas. Och den här stridsgasen är ju farlig. Och den kan döda. Och den kan förstöra lungor och förblinda. Och så det ni ser på bilden här längst ner så är det ju ett led med blinda soldater som har blivit blinda på grund av den här stridsgasen. Och det här är ju då tanken, det här är effektivt mot soldater som är gömda i skyttegravar. För man kan ju öppna de här gasbehållarna och om vinden då rör sig åt rätt håll så färdas den här gasen ner i de här skyttegravarna. Och det här är ju någonting som då såklart också gör att man liksom lever i en ständig skräck. För man går hela tiden runt och sniffar och inte ens luften är liksom säker i de här skyttegravarna. Det är det som gör att det blir så mycket, liksom, mycket oro och man lever i den här ständiga skräcken. Då. Och det är också så att vänder vinden då är det ju så att då färdas den här gasen tillbaka mot de som har mot de som har avfyrat den. Så det är ofta också att man själv råkar ut för den här gasen. Då. För att hantera det här då så man kissar på trasor och sätter för mun och näsa för att man ska kunna hantera den här gasen bättre. Och det är kanske inte så himla fräscht, men det är ju bättre än alternativet att dö eller få lungorna helt förstörda. Men till slut så kommer man då utveckla gasmasken då, för att helt enkelt klara av den här typen av gas. Att gasen är ju en väldigt, väldigt viktig del i att förstå hur det här kriget får sin speciella karaktär. Men det var västfronten. Om vi nu ska över till östfronten så har vi inte alls ett lika stillastående krig i östfronten som på västfronten. Kriget på östfronten är ett mycket, mycket mer rörligt krig. För att kunna hantera pressen från Ryssland så flyttar soldater från västfronten till östfronten. Men det här kriget påverkar Ryssland väldigt mycket. Och det här kriget är ju dyrt att kriga och så vidare. Det leder ju då till att vi får en ekonomisk och politisk kris i Ryssland. Och mycket av det beror ju på att Ryssland exempelvis har en mycket mer underutvecklad industri och kan inte tillverka alla de här nya vapnen och så vidare. Men det blir också att det är en revolutionsstämning i Ryssland. Och till slut så kommer de faktiskt avrätta Tsar Nikolaj den andra och
hela hans familj kommer faktiskt avrättas för att det är en kommunistisk revolution. Så folk som vill avskaffa det privata ägandet och skapa en kommunistisk diktatur tar helt enkelt över i Ryssland. Och den som nu kommer leda då det är Lenin som ni ser på bilden där. Och han har ju då fått stålar och hjälp att ta sig till Ryssland tack vare den tyska kejsare Wilhelm. Så att anledningen till att han lyckas klara den här revolutionen är ju för att han fått hjälp av Tyskland. Och villkoret för att han skulle få hjälp av Tyskland var att om han skulle till makten så skulle han sluta fred med Tyskland. Och det gör han också när han väl kommer till makten. Vilket betyder att östfronten blir inte längre lika mycket av ett problem. Utan man flyttar soldater då från östfronten till västfronten. För att det helt enkelt inte längre är lika. Det är ju fred med Ryssland. Och Ryssland börjar sedan mer fokusera på sin interna politik och att bygga det här kommunistiska samhället som sen kommer leda till Josef Stalin och sådär. Men det är en annan historia. Men om vi ska ta en jämförelse här så har vi kriget på östfronten. Vi har ett rörligt krig och vi sträcker sig över större områden än västfronten. Och det beror på flera saker. Dels har vi längre förflyttningar och logistiken är svårare. Så att man måste frakta soldater och material och allt sånt där är mer komplicerat. Sen så saknar ju också Ryssland den moderna utrustningen som gör att det här kriget blir så pass stillastående som det kriget på västfronten blir. Så att eftersom Ryssland inte är lika utvecklat som de andra industriländerna i Europa så fastnar vi inte på det här samma sätt som på västfronten. Det här kriget kommer också leda till matbrist och jätteprisökning, inflation då. Och det gör ju också att landet på sikt då inte kan bedriva det här kriget. För ett krig handlar ju mycket om att få och vara den som härdar ut längst. Det är det som är det kärnan i krig. Helt enkelt. Om man ska vara den som kan hantera en jobbig tillvaro längst. Så Ryssland sluter fred. För de råkar ju på stryk också. Och de har inte den industriella utvecklingen som sagt. Tsar Nikolaj avrättas och kommunisten Lenin tar över. Och vi har en fred 1917. Och vi har inte längre ett kungahus i Ryssland. Och så tsar Nikolaj är den sista tsaren i Ryssland. Och det här är bara en liten kort sammanfattning om vad som händer. För det här blir ju ett världskrig på riktigt va. För Japan går med i kriget för att ta över Tysklands kolonier i Kina. Vi har afrikanska soldater som skickas till västfronten. Som då kämpar mycket för Frankrike bland annat. Vi har det Osmanska riket, Turkiet som går med på ententens sida. För de vill kriga mot Ryssland. Och vi har arabiska ledare för olika folk som vill ha självständighet från Osmanska riket. Och de får då stöd av Storbritannien då, där mission då att splittra det Osmanska riket till flera små länder. Men vi måste också prata lite om USA. För USA kommer också gå med i det här kriget. Och en stor anledning till det är för att vi har tyska ubåtar som har angripit amerikanska båtar då på Atlanten. Och vi har exempelvis sänkningen av RMS Lusitania som är 1915. Och där många amerikaner dör. Och vi har också exempel på när exempelvis tyskarna försöker få Mexiko att anfalla USA och Texas då för att helt enkelt försvaga USA. Så till slut så bestämmer sig faktiskt USA för att gå med i kriget. Och runt 1917 så har Tyskland det militärt tufft och ekonomiskt katastrofalt. Och 1917 så svälter liksom människor i Tyskland. Och eftersom man då
alltså pressad från så pass många olika håll. Så den 11 november 1918 undertecknades vapenstillestånd på det franska slottet Versailles. Och man kommer helt enkelt överens om att den 11 november klockan 11 så ska man då vara vapenstillestånd och man ska helt enkelt sluta kriga. Och det finns faktiskt exempel på områden där man verkligen slåss till sista man liksom. Eller till exakt till klockan är 11 faktiskt. Så det finns de som verkligen slåss in i sista stund. Om vi ska kolla på en liten tidslinje då, så har vi att Frans Ferdinand mördas då först. Vi har och det som följer på det är ju då svarta veckan, nämligen att vi har ju entanten och centralmakterna då som förklarar krig mot varandra. Vi har sänkningen av den här båten Lusitania som då sänks en tysk ubåt och skapar spänningar mellan Tyskland och USA. Italien byter sida, förklarar krig mot Österrike och Ungern. Så har vi som börjar, vi har faktiskt pansarvagnar som används första gången i strid. USA går med i kriget då, 1917. Senare samma år så har vi den ryska revolutionen. Då det sker en kommunistisk revolution. Bolsjevikerna som en typ av kommunism tar över. Och istället för Romanov-familjen och tsar Nikolaj så har vi nu istället Lenin som styr i Ryssland. Vi har alltså ett vapenstillestånd som undertecknas 11/11. Och att man då ska sluta skjuta klockan 11. Och slutligen då så har vi att Versailles-freden skrivs under. Och vad den här kommer vi återkomma till alldeles strax. För konsekvensen av det här då blir ju dels att vi har Nationernas förbund, NF då, bildas. De ska ju säkerställa då fred. Och det kommer sedan utvecklas till FN. Och som vi vet så lyckas ju då Nationernas förbund att säkerställa någon form av fred. Så det är ju ändå... Men det är en konsekvens att FN bildas faktiskt för första gången här då. Men det blir ju uppenbarligen inte så framgångsrikt som vi 20 år senare kommer att ha ett nytt världskrig. Vi har också en del nya länder. Estland, Lettland och Litauen lämnar Ryssland och blir egna länder. Polen som land återuppstår. Och vi har ju då Österrike och Ungern som helt försvinner. Och vi har istället då Tjeckoslovakien och Jugoslavien som bildas som helt nya stater. Så kartan ritas ju om på grund av första världskriget till det som vi nu har istället då. Eller under den här tidsperioden. Men vi pratar om Versailles-freden och nu ska vi avsluta med det. För en jätteviktig följd av första världskriget är ju Versailles-freden. Och det var då en fredsförhandling och från segrarnas sida, Frankrike och Storbritannien och sådär, så är ju målet att Tyskland ska bli så svagt att aldrig kunna kriga igen. Och det ska kosta dem dyrt och de ska betala igen det som de skador som tyskarna då har åsamkat Frankrike enligt dem då. För att de säger då att Tyskland enbart ska vara ansvarig för det som har hänt. Så de säger då att Tyskland ska betala ett enormt skadestånd till Frankrike. Eller till de vinnande länderna då. Och att de får bara ha 100 000 man i armén. Och flottan ska vara helt nedmonterad. Det ska liksom inte finnas någon flotta. Och den här freden gör ju tyskarna väldigt förbannade. Det kommer påverka deras ekonomi och det kommer göra dem väldigt, väldigt fattiga. Och det här kommer färga hela mellankrigstiden, alltså perioden mellan första och andra världskriget. Och det kommer skapa väldigt stora problem och det kommer vara en av orsakerna till att Hitler kan ta över makten i Tyskland efter första världskriget. Så den här Versailles-freden är en direkt orsak till att det andra världskriget sen byter ut.
Och det är jätteviktigt att bära med sig sen när vi kommer läsa om det andra världskriget. Att Versaillesfreden kommer igen då, och det är en av orsakerna till att tyskarnas ekonomi är så dålig, och det gör ju att Hitler lättare kan gripa makten. Så Versaillesfreden är en konsekvens av första världskriget som påverkar oss sen när vi ska in i det andra.